olika skor. Jag kan inte bestämma mig. Ta dem med mig. De. Eller de här. De med mönster. De här? Ja. Jag kan inte bestämma mig vilka skor jag ska ha. Har jag jackan med mig? Ja, hej. Hej, har du? Ja, vänta. Stativ. Jacka, stativ. Skor. Skor. Möjligtvis mikrofon. Ja. Telekabel. Ja, de ligger ju här. Telekabel. Vadå, det står väl ljudtekniker. Det där kommer du få skit på, Maria. Det där kommer du få skit på. Ja. Vänta, då måste jag tänka. Jacka. Jag behöver ingen mer, va? Nej, klart vad jag har. De ligger i korvbacken. En banan. En banan har jag med mig. Bra, då kör vi. Ja. Mot backen. Källviksbacken. Ses. Ska vara här. Jag känner. Vad händer idag, Maria? Vad ska vi göra? Idag så ska vi spela här i vackra Källviksbacken. Alltså vädret är på topp. Vi har strålande sol, dock lite kallt här i skuggan än, men framåt lunch när vi ska spela klockan 12 så kommer alltså, solen kommer stå som högst och vi kommer vara som det blir några folk här. Om när de hör att vi börjar spela kommer de hoppa här och landa i flygplanen. Ja, mäktigt. Mäktigt. Fint väder har vi också. Ja. Vi åker istället. Ja, vi tar en tur. Det är fan frågan där. Applåd till Jonathan som är med oss på trummor idag, som hoppar in istället för både Albin och Niklas. Det här är helt fantastiskt. Vilken fin applåd, hörni. Titta vad fin. Ja. Ja. Eller tidigare? Nej,
Först. Hej då. Hej. Vad ska vi grabba nu? Jag ska kolla i låsen om det... Jag har redan kollat i låsen. Är det tomt? Är det tomt? Nej, får vi klippa bort. Jag ska filma din jacka lite. Jo. Solen skiner, himlen är blå. Vi pratar om vädret alldeles för mycket. Blev det en succé idag? Det var det. Det var jättemycket folk och... Ja, det var roligt. Och roligt. Bra ljud. Och sol. Framförallt. Vi gillar ju att prata om vädret. Där borta. I bakgrunden, där står Nordman. Shit, en legend. Cheesy. Nu kommer cheesy vloggmusik utan att vi ens har redigerat in det. Men just eller har du? Har du redigerat in cheesy vloggmusik? Ja, det kommer alltid när man kollar på min smink. Oj. Men, han kör playback. Han står inte ens på sig. Han kommer hit och cashar in bara. Är det någon som har sagt att han ska spela? Eller har de bara sagt att han ska komma? Nej, det är sant. För här är han ju. Ja, där, han är ju där. Tack för att ni har följt med oss idag och kollat på det här klippet. Ni kan tummen upp, prenumerera och klicka på ringklockan så att ni inte missar nästa gång. Kommentera!